Hej Bernt! Jag ska ta det lugnt. Det är roligt att se entusiasterna. Vi dårar. Kan man säga. Ja, det är fint väder idag. Det är okej. Ja. Jag var här innan regnet kom. Så ja, jag förstår det. Jag satt vid bänken, men så kom det lite regn, så tänkte jag gå och sätta mig. Och så packade jag ihop i spur för att tänka. Det kommer säkert ingen idag. Men det kommer fan med gubbar. Ja. Jag ser vad. Jag trycker ihop det.